3173 eller 3230 eller 4156. Att se den figuren har samma omkrets. Bestäm figurens sidor. Så de har omkretsen på den här är. Det finns två x där med 7 där och x där. Så har vi 2, 4, 5, 6 och 6x. Sen vi har 7 där och 7 där. Där med 14. Omkretsen på den här är, har vi 2x där, 3x och 3x, så blir det 8x. Har vi bara där med 6. Okej? Okay? De ska vara lika, så skriver vi där, de är lika. 6x är där med 14, är lika med 8x, är där med 6. Ni kan naturligtvis byta platsen. Alltså 8x är där med 6, är lika med 6x, är där med 14. Kanske det är bättre den här. Så att vi kan få bort 6x på den här sidan genom att addera eller subtrahera 6x till båda led. Så att den här blir 0, så har vi 2x. Addera med 6 är lika med 14. Sen subtrahera båda led med 6. Så den här är 0, så har vi 2x är lika med. Vad blir det? 8. Dividerar vi båda led med 2, så har vi x är lika med 4. Om det är centimeter så centimeter, men skriver jag här bara längdenhet. Man skriver LE när vi pratar om ingen specifik längdenhet. Okej? Okay? Bestäm figurernas sidor. Så om jag suddar bort den här och då allting som jag har skrivit här. Så. Okej. Så skriver jag där nu då. Då så. Ha, finns mer. Så den här är bara 4. Längdenhet. Och det här är 8 plus 7. 15 längdenhet. Och den här är 4. Så det ska vara 12 längdenhet. Och det är 8, 9 längdenhet. Och där är 12 plus 5, 17 längd.